Hvor skal vi også? Vi skal ind i en vej. Vi skal se om alle vejer ind til det. Just nu er det folk som kører jævligt långt. För att få autografer och ta bilder med Damli Kuhn, Steffen Banner och Frank Edgar. Vi går och kollar här då. Då sitter vi och klipper för, eller vi och vi, Yasser. Invägningen här då. Och de här plockar bort alla grejer som hade med invägningen att göra. Vad händer efter det här, Yasser? Marcus och Fredrik kom. Så plockar upp resa och Bobby Kodian från Evermarket, så ska vi dra in till det. Har du inte Bobby ett smeknamn?